Med några månader kvar till höstens val så fortsätter PVC att ställa frågor till de politiska partiernas skattepolitiska talespersoner för att få lite känsla för vilka skattefrågor som är viktiga inför höstens val. Och idag vill jag därför passa på att hälsa Erik Westroth från Sverigedemokraterna välkommen. Och jag börjar med en ganska öppen och men nog så viktig fråga. Vilka är egentligen de viktigaste skatterna att fokusera på för de som styr landet efter höstens val? Ja, för att börja med ett ganska öppet svar på det är ju det att det som är viktigt i Sverige då är ju tilliten till skattesystemet som är avgörande för det så kallade samhällskontraktet. Och som en klok socialdemokrat en gång sa det är att varje förslösad skattekrona är en stöld från folket. Och idag är det ju faktiskt fler som ifrågasätter användningen av alla de skatterna som vi betalar in. Just nu är det ju fokus på el- och bränsleskatter, men det vet jag att vi kommer återkomma till. Vi menar sammantaget att man faktiskt kan minska skattetrycket samtidigt som man behåller en god kvalitet på välfärd. Om man tittar på specifikt vilka skatter vi tycker bör åtgärda så är det ju de många gånger symboliska och ineffektiva gröntvättade skatterna då, som bland annat plastpåseskatten, flygskatten, elektronikskatten, avfallsförbränningsskatten. Men vi vill också sänka skatterna på ISK, energiskatten på el och bränsle. Som du själv sa, ni tycker att det är viktigt att börja med vad skatterna används till och vilka kostnader som finns. Men du nämnde också rätt mycket olika skatter och jag vet att under de senaste åren har det diskuterats om det är dags för en ny skattereform. Det är väldigt länge sedan och inför den här mandatperioden så fanns det på åtgärdslistan men har inte blivit av. Är det något som ni tycker är viktigt? Det är dags för en skattereform. Ja, det är dags för en skattereform och jag tror att samtliga partier i Sveriges riksdag här tror jag medvetna om det här lapptäcket av olika lagar, regler och undantag som finns. Så att visst finns det ju ett behov av detta. Det är ju precis som du sa, det var ju en punkt under 73-punktsprogrammet då, från den här JÖK-regeringen. Men huruvida det beror på pandemin som kommer emellan eller kanske då de olika ideologiska inriktningarna bland de partierna som ingick kanske jag ska låta vara osagt. Men det är klart att ha ett regeringsunderlag där viljeinriktningen och att de ideologiska skillnaderna inte skiljer sig allt för mycket tror jag är en nödvändighet för att kunna göra ett sånt arbete. Om vi tittar lite på näringslivet då. Vi har plockat upp att väldigt mycket företagare tycker att skattereglerna idag är för komplicerade. Finns det anledning och är det görbart att göra skatterna enklare för svenska företagare? Det är ju naturligtvis önskvärt att göra det enklare för företagen med skatterna. Vi vill ju generellt sett att det ska vara ett lägre skattetryck på företagande. Vi vill ha regelförenklingar, det måste bli lättare att driva företag. Jag tror alla känner till det, otvetydigt att företag är motorn och driften i hela välfärdssystemet som vi har idag. Vi kan se de här siffrorna på hur mycket en anställd i ett företag, hur mycket skatteintäkter det genererar. Alla är medvetna om att företagen är lösningen på mycket problematik i samhället. Då borde vara när det gäller det finansiella och när det gäller att få in personer i arbete och bli då skattebetalare. Är Sverigedemokraterna ett parti för småföretagare och hur vill ni prioritera dem i kommande mandatperiod? Ja, jag tror att Sverigedemokraterna är definitivt ett parti för småföretagare. Det finns all anledning att hjälpa de mindre företagen. Vi har det här växa-stödet bland annat som finns nu vill vi utöka från de två stycken anställda idag och vi vill utöka det till tre stycken då där man bara betalar pensionsavgiften då som i bikostnader till lönen på upp till 25 000 kronor i månaden. Sjuklönansvaret är som jag också sa en viktig del. Det finns ju fler saker. Vi kan ta
Vi kan prata om brottsligheten mot företag och småföretag också, som vi ser som ett rejält problem i samhället idag. Så att, ja, Sverigedemokraterna är ett parti för småföretag och småföretagarvänligt parti. Bra, tackar. Nu tänkte jag komma med lite kortare såna här frågor ni ser på lite olika skatter. En första dagsaktuellt i media de senaste veckorna. Bör energiskatterna sänkas? Ja, energiskatterna bör sänkas. De måste sänkas. Skatten på el vill vi minska 25%. Men utöver det så ser vi också behovet av att ha en stabil och väderoberoende elproduktion i landet. Vi vill ju satsa då på kärnkraften och bygga ut den. Så att det leder ju också då till sänkta energipriser även när det inte blåser eller molnigt ute. Bränsleskatterna är ju också en jättesak som är i ropet nu. Det är ju, Sverige hade ju redan i höstas världens högsta dieselpriser. Så att säga att det är Putinpriser är ju inte rätt. Vi vill sänka energiskatten på bränsle med 2 kronor liter. Det är en fråga som jag har också, för att vi har plockat upp det i vissa undersökningar, att många förordar mer regionala skatter som ett sätt att få en bättre skatteutjämning. Är det någonting ni har funderat på? Det är väl något vi har tittat på, men inte något som vi har gått fram med några skarpa förslag. När det gäller de regionala skatterna så föreslår vi istället att fastighetsskatten på industrienheter och energienheter ska regionaliseras så att det går till respektive region där de ligger då, för att stärka upp sjukvård och stärka upp beredskapen inför nästa kris. Så att där tror vi behövs mer pengar. Det är ju ett form av regionalt tänk. Men då kom vi också in på fastighetsskatten. Bör den återinföras? Vi anser inte att fastighetsskatten i dess historiska form ska återinföras, den statliga fastighetsskatten. Nej, vi anser att det är orimligt att folk ska beskattas om man vill äga sitt boende. Vi tycker att den här kommunala fastighetsavgiften som ligger nu är fullt tillräckligt. Så att vi säger nej till fastighetsskatten på privatbostäder i den formen som det var tidigare. Ja, och snarliggande fråga då. Hur ser ni på skatterna på kapitalinkomster och skatt på en förmögenhetsskatt införande? Är det något ni funderar kring? Nej, vi är helt emot ett återinförande av förmögenhetsskatt, precis som med gåvoskatten. Tvärtom vill vi uppmuntra till ett privat sparande då, och vi föreslår att man ska rulla tillbaka den här senaste höjningen man hade på schablonbeskattningen av investeringssparkonto och kapitalförsäkringar då till statslåneräntan plus 0,75 istället för plus 1% som det är nu. Så att vi vill tvärtom sänka beskattningen på detta. Ja. Bolagsskatten då, hur ligger den? Är den på rätt nivå eller bör den höjas eller sänkas eller arbetas mer med den? Bolagsskatten ligger ju på en ganska välbalanserad nivå i ett internationellt perspektiv. Den är väl 20,6 idag. EU-snittet ligger på 20,7. OECD ligger väl på 22,8. Så att vi ser väl inget behov av att skruva på den specifikt. Om man tittar på något som det är ganska mycket fokus på jämt skulle jag säga är 3:12-reglerna och huruvida de är bra eller dåliga för Sveriges entreprenörer. Hur ser ni på 3:12-reglerna? Bör de förbättras eller ska de stramas åt, eller är det en viktig fråga? Det är precis som du säger, det är ett komplext system så att säga för att förhindra den här inkomstväxlingen mellan inkomst och tjänst, inkomst och kapital. Vi ser ju att systemet är komplicerat. Det behövs göras enklare och vi förespråkar också en utredning att förenkla systemet. Vi har väl, det är ju som nästan alla partier säger i riksdagen här, att det är ett system som behöver förenklas, men väldigt få vet vad man behöver göra åt det. Och det har ju varit på tal att det skulle förändras och då har det ju också pratats om att det skulle försämras. Och
När vi pratar om att förändra 3.12-regelverket så får det inte ske till det sämre. Utan det är fortfarande där att det måste vara lönsamt att starta och driva företag. Det måste vara lönsamt att riskera sin egen ekonomi för att liksom bygga företag. Bra, det var egentligen alla frågor vi hade för den här gången. Så att jag vill tacka så jättemycket för att du tog dig tid att vara med i den här intervjun. Jag tackar för att jag fick vara med.